Skäms inte för kuken du, nej. Skäms inte för bilan. Håller gärna handen så där ser man. Det är mycket killar här inne, va? Mycket män som tafsar och sånt här inne. Alltså. Väldigt så grabbig stämning liksom. Lite som grabbar som åker till råd och så karar som tafsar. Är det liksom tillåtet eller liksom går det på dem då? Det är klart inte tillåtet. Kör ni en sån då liksom, eller vad gör ni egentligen? Oj, vilken jättestor. Man ser faktiskt att du har en liten stor vila där. Eller du har stoppat in någonting där i alla fall, så det ska se lite stort ut i alla fall. Det märks att du har vuxit till dig lite nu när du får vakta kungen. Den absolut största mötesplatsen människor emellan. Folk går på krogen och raggar. De allra flesta gör det. Pass på för killar som kommer ta ett fitta nu när ni går in. Vilka killar som tar fitta när man går in. Mycket sånt. Oh ja. Men jag visste inte att ni tyckte att det var okej. Jag ville bara höra mig för liksom. Men, det är väldigt obehagligt. Tänk dig själv någon som liksom tar men, så. Men varför tar du mig mellan det? Nej, men jag ville bara visa. Hallå? Hej, Stockholm. Hör ni mig? Ursäkta om jag stör, men tjejer har hår på fittan. Så är det. Jag känner lite på gulan. Vad man det? Den konungslika, majestätiska kuken. Man får lägga en liten hand på. En liten klapp bara. Kommer handen. Kommer den. Och lite på linjen ut då. Den vill ta på kuken lite. Jag kände att det kändes bra att ta dig på snoppen. Jag får inte... Va? Nej. Och jag menar, det kändes så frigörande bara på något sätt. Att man kände som att liksom jag fick tillbaka den liten, bara en liten snabb. Nej. Nej. Så om ni blir chockade och så, men så är det viktigt att berätta det liksom, så att man vet det och sådär. Man är hårlös fram till att man blir 12 ungefär, sen växer du på alla kvinnor. Även blonda kvinnor och sådär. Blonda, långa, smala kvinnor också hår på fittan. Tack för uppmärksamheten. Jättevarmt i vattnet.